Yeah, can you? I don't know if you can. Can you? We are eight. You should help them. Come on! And then you can be an E. So that's like this, and you need an extra arrow. Oh. Smygande skrått på en kökkenbänk kommer hosola. Lejte seg fram till kalendern och joda det stem. Skyan är nådig och träck inte för det som nu sker klokka 12 rätt i sör. Nu ska väl kaffen smake när sola är kommen tillbaka. Flaggan ska hejses och ungan får fri ifrån skolan. Till att pjuske sig hem. Tavle och krytte, det är ingen som vör när sola står upp klokka 12 rätt i sör. Nu ska en fridag smake när sola är kommen tillbaka. Och ute på fjorden han Arne han jakta på skrejen. Ho Birgitte satt hemme, ho drefta med nyspunne garn. Det bläs ut i havet och skyan slår spräck. I käckerten ser ho en vänkandes präck. Nu ska väl fisken smake när sola är kommen tillbaka. I fyra minuter i morgon så har vi ho fem. Allt det vi tänker på, allt det vi gör farges med från nu av sol ifrån sör. Livet nu ska det smake när sola är kommen tillbaka. Ja, livet nu ska det smake när sola är kommen tillbaka.
Thank you.